det en lite kort introduktion till Learoy och Katja. När jag har hittat från Katja för er, det är när det gäller hörseldåligt. Sen till den kognitiva delen av den här rehabiliteringen så är det ju enklare att gå och träna med hund. Ska man gå och träna med käpp, ska man lära träna det handikappade benet och man ska lära att manövrera och gå och flytta käpp. Gå och träna med hund behöver man inte ägna sig åt att flytta hund. Man har de enkla självklara träningarna förstås med hund som vi känner till. Det är där en regel att det är förvinning på ett konstruktivt sätt. Så man tränar arm och ben som man gör vanligt på rehabilitation. Stråkträning, stråkrehabilitering innebär ju också att stråkpatienterna ska hålla sig på hund. Om man jämför motion med och utan hund så har man bättre kompetens om man motionerar hund. Afasipatienter som rehabiliterar med hund tycker det är roligare med hund än utan hund. Och en herre som hade afasi, där undersökte man hans sociala kontakter när han gick en viss promenadsträcka med och utan hund. Med hund fick han betydligt fler sociala kontakter. Hundar är bra på att avläsa människor emotionellt. Och det använder man när man ska ge människor som är ledsna eller oroliga emotionellt stöd. Det har jag inte hittat något för strålpatienter, men man har satt in hund på svårsjuka IVA-patienter. Pre- och postoperativt, både på patienter och på anhöriga. Man har ordinerat rehab-hund på IVA-patienter, ofta svårt skadade. Detta har effekten av ha kontakt med hund. Det har man lite kunnat verifiera genom att mäta oxytocin. När människa och hund är i interaktion med varandra får oxytocinet upp både hos människan och hos hunden. Kortison går ner hos människan upp hos hunden. Alltså vi ser en viss social välbefinnande effekt som spelar sig i oxytocinet. En avstressande effekt som kanske spelas i kortisonet hos människan. Hunden är alltså möjligen lite stressad. Man kan prata med djur om svåra problem. Jag har en studie som gäller katt, men inte hund. Äldre kvinnor med cancer som fick ett nytt svårt problem. De pratade först med katten innan de pratade med sina närmaste. Och svårt sjuka unga kvinnor som fick nya symptom, de pratade först med rehabiliteringsstunden
på psykkliniken innan de pratade med psykiatern. Slutligen i kliniken kunde en bra diagnostik. Här finns diabeteshundar som larmar när man har ett hotande koma. Där finns epilepsihundar som larmar när man har en hotande epilepsi. Ja, och hur blir man rehabhund? Man ska genomgå en grundutbildning. Det var inte så praktiskt. Man måste ha utbildningen tillsammans med en hundförare som också ska utbildas. Så det gäller det är hundföraren som egentligen styr hunden och ger hunden uppdrag. Rehabiliteringshunden längre inte själv uppdrag. Etik. Är det rätt att använda hundar på det här sättet? Jobba på jobba. Jag har hittat en referens, en professor i etik i Fall, som har gått igenom alla möjliga interaktioner mellan människor och djur. Och han kom fram till lösning på gällande rehabiliteringshunden, att det föreligger en win-win-situation. Både människor och hunden tjänar på att gå in i. Det var vad jag ville säga. Kort, det är inte mycket, men man hittar inte mycket när man söker på rehabiliteringshundar. Det är mycket anekdotisk material, väldigt lite svin, och de ofta korta och enkla. Så här har vi lite. Sen är det Learoy som ställer sig i praktiken. Vad gör du? Där. Ja. Jag har tidigare jobbat med en som har haft strunk. Han hade svårigheter att prata och ta i saker. Och det har han gjort för att motivera honom att börja agera. Så det har bland annat boll och block, penna och pincett och kreditkort. Edna.
för att kunna få fram en kommunikation mellan hund och gäst. Jag som förare, ja, det funkar jag, för jag kan ju min hund. Men själva gästen måste ju lära sig min hund, och jag motiverar den. Jag har lärt honom moment, men jag måste ju lära gästen att hantera min hund. Så arbetar jag mycket när jag är ute på besök med folk som har haft stroke eller Aspergers syndrom eller något liknande som har med psykisk ohälsa eller handikapp. Det var en liten matrop. Hur många sessioner har du med en patient? Det varierar. Det kan vara från 20 minuter upp till en timme. Vi kan gå ut och tolerera för att få igång gången. Då, jag har ett speciellt säte på Leon som har handtag. Så man kan hålla i handtaget och känna sig säkra. Så har ni en levande rullator. Och sen kan man klicka på andra sidan. Jag har alltid honom kopplad. Men vi har en långlina som jag håller för säkerhetsskäl. Så får de känslan att kunna själv gå ut med hunden. Men jag finns alltid i bakgrunden. Eller så finns jag framför och styr hunden med handteknik. Är det upprepade sessioner som man har under tiden? Ja. Ja, det varierar. Jag frågar, hur beställer man det? Hur kommer man i kontakt med det? Vi är en stor förening. Eller stor och stor, vi är ganska liten egentligen. Så vi utbildar ju hundar för att erbjuda sjukvård eller privatpersoner som hamnar i depression. De kommer hem ifrån en stroke. Den här mannen som jag jobbat med kom ju hem ifrån sjukhuset och visste inte om han skulle klara av dem. Så började vi arbeta med ord. Och då har vi träffats då en gång i veckan. Och i dagens läge så pratar han ordet. Då har det varit från boll till block och så vidare. Sen har han fått hitta själv uppgifter som han har fått lära mig. Så han har fått lära den 08. Alltså riktnumret säger han och då går hunden 0 på korta men han vill man. Det är då, ska vi visa. Kom. Jag kopplar lös honom nu för annars är det upp på golvet. Det är då sida. Right.
jättestor och väldigt långa väntetider till det. Om man till exempel ligger som patient, och hur lång tid måste man vänta? Vi brukar säga mellan en vecka till 14 dagar. Men vi har ju 100 lediga just nu. Ja. Utom den här resten då. Hur många kunder har ni samma? 10 stycken i Stockholm och i landet har vi 17 stycken. Och det räcker bara som att få den telefonnummer man får vara ringd om man behöver någon remiss eller så. Nej, det här är ju det här i år. Det är en förening som utbildar. Vad heter föreningen? Assistenthunden. Ja, det heter så, ja. Jag har ingen bok till.